Anna har 7 kilometer till skolan. Hon cyklar varje morgon med en hastighet på 0,35 kilometer per minut. Så 7 kilometer till skolan och en hastighet på 0,35 kilometer per minut. Och det vi vill göra i den här uppgiften är att ta reda på hur långt hon har kvar till skolan i kilometer efter x antal minuter. Så om vi ser det som ett koordinatsystem så är antalet kilometer kvar till skolan på y-axeln och antal minuter som hon har cyklat på x-axeln. Så eftersom vi vet att hon har 7 kilometer till skolan när hon börjar, så betyder det att när x är lika med 0, alltså efter 0 minuter, så har hon 7 kilometer kvar till skolan. Och eftersom vi vet att när hon har cyklat ett visst antal minuter, när hon till slut är framme vid skolan, så är det 0 kilometer kvar. Och x är någonstans som är större än 0. Alltså kommer kommer linjen sluta neråt, eftersom ju längre hon cyklar desto kortare har hon kvar till skolan. Och om vi ser det som en ekvation så har vi y som är antalet kilometer kvar till skolan. Och vi vet att antalet kilometer hon har kvar är 7 minus antalet minuter, alltså x, multiplicerat med hennes hastighet som är 0,35 kilometer per minut. Så 7 som är utgångspunkten, start, antalet kilometer hon har kvar när hon börjar, minus hastigheten gånger antalet minuter. Och det här vill vi då ha på den allmänna formen för en rät linje. Och allmänna formen är y är lika med kx plus m. Och som vi ser här, här har vi kx som ju är 0,35 gånger x och det här är negativt. Så vi har att y är lika med minus 0,35 gånger x. Och här har vi m som är 7, så plus 7. Och ja, som vi ser här så har vi y är lika med minus 0,35 som är k gånger x plus 7 som är m. Och det är lösningen på uppgiften.